TV-profilen Martin Timell har anmält TV4, SVT och Sveriges Radio till granskningsnämnden för radio och TV. Det var ju i samband med MeToo-rörelsen i höstas som han anklagades för sexuella trakasserier och ofredanden. Och sen fick lämna TV4 och jobbet på programmet Äntligen hemma. I sin anmälan skriver han bland annat att han vill få det prövat om det var rätt att namnge honom i samband med MeToo-kampanjen. Han skriver vidare att han inte har någon samhällsbärande funktion utan benämner sig själv som tv-snickare och skriver citat: "Det har inneburit oerhört lidande för mig och min familj att ha blivit uthängd på detta vis, givetvis helt ohörd och inte dömd för något." Slutcitat. Om granskningsnämnden nu väljer att ta upp ärendet så inhämtas eventuellt yttranden från programföretagen. För TV4-nyheternas del meddelar ansvarig utgivare Viveka Hansson redan nu en skriftlig kommentar att det är bra att vi och andra medier prövas, men att hon känner sig trygg i hur TV4-nyheterna hanterat det här. Hon skriver vidare att när TV4 beslöt att lyfta Äntligen hemma ur tablån blev det uppenbart vilken programledare som det riktats anklagelser mot. Programmet har funnits mycket länge, publiken är stor, liksom allmänintresset. Vi har rapporterat om arbetsmiljöproblemen kring inspelningarna men har konsekvent varit restriktiva med detaljer och avstått uppgifter kring eventuellt brottsliga handlingar. Så långt alltså TV4-nyheternas ansvariga utgivare. Nu blir det upp till granskningsnämnden att hantera Martin Timells anmälan. Och med det sätter vi punkt för den här sändningen.